lite halvt redo på att och jag stressar inte upp mig. Tjingeling och välkomna tillbaka till ny vecka i vägen till Valencia. Kul att ni har hittat hit, och om ni är nya till kanalen så finns det faktiskt 7 avsnitt tidigare att se på också. Om ni gillar videon så får ni gärna ge den en tumme upp. Eller om ni rent ut sagt hatar det här skiten så får ni ge det en tumme ner. Och nu är det faktiskt bara 3 veckor kvar, så att det går så fruktansvärt fort på slutet. Så att den här veckan blir ju sista liksom hårda veckan innan träningen ska släppas upp. Så jag har 2 hårda pass som ska in, som ska göra att jag har något att släppa upp ifrån mot maran sen. Så att det blir spännande att se hur man tacklar den här veckan. Så att jag hoppas att det ska gå bra. Jag har varit lite orolig nu till den här veckan om jag behöver springa de här passen på band som jag egentligen inte vill. Men det ser ut i alla fall just nu ut som att det är asfalt framme och det är inte så glatt. Så springer jag mitt på dagen när det inte är så mycket trafik så kan jag troligtvis lyckas hålla mig bort ifrån de fläckarna som är halkiga, och det ska kunna gå bra att springa. I alla fall kanske morgondagens hårdare pass utomhus. Det står just nu att det ska komma lite snö i natt, men jag hoppas att det håller sig undan. Annars så blir det löpande imorgon, men det passet jag ska köra på fredag sen, det vill jag undvika från löpan på alla möjliga sätt och vis. Så om det inte funkar att springa ut i Äppelbo, så då måste jag nog försöka ta mig någonstans där det går att köra det. En gammal goding som jag har kört inför mina marer nu på slutet som är ganska tufft. Så att det blir ett spännande pass. Det är ett pass som man har ganska mycket ångest för. Men det kommer senare i veckan, får ni se vad det är för någonting. Men det är ett pass som inte jag vill köra på band. För jag tror det varken blir så bra eller att det kommer slita lite för mycket för att köra det på band. Både mentalt och kroppsligt. Så idag har jag kört en dubbel lunk, och så har jag varit upp till Leif Tellberg och fått lite massage och hjälp att stretcha ut lite säten och höftböjare och elände som brukar vara stelt. Det var stelare än för 2 veckor sedan, men inte någon katastrof. Men skönt att fått gått igenom kroppen nu inför den här veckan. Det behövs att serva kroppen när den ska rulla så pass många mil som den gör, och hårda mil. Jag hoppas att den här veckan ska bli kul att följa med på. Jag våndas i alla fall för den, så att det kan säkert bli skojsigt att se någon som har ångest och som plågas inför pass. Det brukar väl folk tycka att det är kul med lite skadeglädje. Får ni bara hänga med och se vad vi hittar på för något skoj. Oh, hell no! Det var inte något roligt väder idag. Det har kommit ett snötäcke på alltihop här hemma, så att det blir på band som jag ska köra idag. På väg ner ska till lokstallet och köra 20 kilometer tempo på band, vilket är ganska ångestladdat. Känner jag att jag kommer ta mentalt på en att stå där. Hoppas att kroppen ska svara bra och att jag ska ta mig igenom det här. Ni kanske undrar då varför jag inte kör det här på bandet hemma. Men det är fel på bandet hemma, och det har varit det sen vi köpte det. Så går det bara i 315 fart. Frekvensomriktar och allt möjligt. Jag har varit i kontakt med personer som har varit med och tillverkar dem där långt tillbaks i tiden. Och det har varit på G att vi ska hitta lösningar på det, men sen har det skitit sig ändå. Jag har väl tänkt att jag skulle ha fått fixat det, men det blir då att jag blir bara förbannad när jag försöker ta tag i det där, och att jag tror att vi är på G att hitta en lösning, men sen blir det skit utav det. Så därför blir det på lokstallet. Jag ska värma upp i 20 minuter, sen 20 kilometer tempo, sen 20 minuter nerjogg.
så det blir en mental kamp här på bandet. Fick lov att avbryta det här passet efter 10 kilometer. Kände det i morse redan att jag kände mig lite mentalt vek. Och lite så här feg att jag kände att det skulle bli så jävla tufft. Så jag är orolig att det skulle slita för hårt. Speciellt inför fredagen är ju tuffare och det kan jag inte köra på band. Givetvis så ska jag säkert kunna få till det, men det blir inte bra. Fan! Det höll på och försökte övertala mig själv att jag kunde få köra 10 minuters intervaller i upp till 20 kilometer istället. Eller att jag skulle köra 2 gånger 10, men när jag kom till 10 kilometer så kände jag att nej, fy fan. Och stå här på bandet och göra det här. Det funkar inte alls. Så det vart ett riktigt elände. Jag hade hoppats, det var så jävla tråkigt att det kom snö i natt. Annars hade jag kunnat få kört det här ute. Och då tror jag att det är så jäkla mycket lättare mentalt att ta sig igenom och springa ute än att springa på band. Tanken var att köra progressivt från 3.10 fart ner till 3.05. Jag höjde var 10:e minut. Så jag hann ju göra 2 höjningar och en liten höjning på slutet. Så att det var jävligt pissigt. Det är bara att bryta ihop och komma igen. Man börjar ju bli lite feg också, att man inte vill förstöra någonting. Att man inte vill pressa sig igenom sådana pass. Liksom ödelägga kroppen nu skulle kännas för jävligt. Och det är ju det. Frågan är den hur mycket man ska fega och hur mycket man ska gasa. Så att det är ju svårt. På ett sätt så kände jag att det var en liten fegning idag att jag klev av och inte körde igenom det här. Lite mental vekhet, men det var hoppas att det var bra att jag gjorde det. En sak som jag har varit tyst om, det är faktiskt att Sigrid har blivit sjuk. Hon har varit sjuk i en halv vecka typ. Jag är långt ifrån hypokondrisk och ska jag bli sjuk någon gång så ska jag bli sjuk nu typ och inte om 2 veckor. Så att det hade väl varit bättre. Om jag ska bli sjuk så får det fan bryta ut nu tycker jag. Och inte att det ska komma alldeles innan morgon. Onsdag och lite tråkigt besked idag att jag kände att jag börjar få lite sjukdomssymptom i går kväll. Och det har väl blivit mer till nu på morgon så att jag ska lugna mig med att springa nu. Få se vart det här barkar. Känns tråkigt, men jag måste bara göra det bästa av situationen och inte stressa och försöka göra något värre. För jag tror jag blir inte superstressad av att jag blir sjuk nu. Jag tror det är i alla fall jäkligt bra timing på förkylningen. Torsdag och det har inte blivit något bättre till idag. Lite sämre. Jag är ju inte jättesjuk, men helt klart dålig, lite hosta och lite slemmig i halsen. Jag ska gå in på i pojkrumsnacket i slutet av den här veckan och prata om varför jag inte är så stressad över det här och varför jag inte är så stressad när jag inte får in de här passen nu som jag skulle ha tänkt jag skulle ha kört den här veckan. Men på ett sätt så är det ju så med sjukdom att man inte vet hur lång tid det sitter i och det är ganska ovisst. Så att det enda man kan göra det är att gilla läget och försöka och inte stressa med någonting. För de pass jag skulle kört den här veckan, det spelar ingen roll om jag skulle vakna kärnfrisk imorgon så känner jag att det skulle vara så fruktansvärt idiotiskt att köra dem. Det blir att ta det lugnt nu och bara avvakta och se vart det här barkar. 2 days later. Tjena och välkomna tillbaka till pojkrummet a.k.a. sjukstugan den här veckan. Det är ju tråkigt när sånt här händer, men det är liksom helt omöjligt att undgå när det väl händer. Och jag var väl lite halvt redo på att jag skulle bli sjuk när Sigrid vart sjuk. Att jag skulle bli sjuk, så att det var mest att jag bara väntade på att jag skulle bli det. Och hade väl halvt förberett mig mentalt på att jag skulle bli sjuk. Så att det är tråkigt, men det är ändå inte så mycket att göra någonting åt. Det är väl bara att gilla läget och försöka tackla det så bra som möjligt och inte bryta ihop. Jag skulle väl säga att jag ändå är ganska bra på att vara sjuk.
Och jag stressar inte upp mig. Jag stressar inte upp mig så mycket över att vara sjuk, utan att jag tar det som det är, och att det är liksom att det går inte att göra någonting åt, utan att det är mest att bara försöka ta varje dag som den kommer och ta sig igenom det här så bra som möjligt. Jag känner ju att jag inte vill gå på med träning för tidigt, för jag känner att det skulle bara vara dumt att dra ut på det här längre än det behöver. Så att det är väl just nu bara att försöka ha tålamod, och jag kan ju inte göra något åt saken. Och det är så att det är väl självklart ganska tråkigt att dela med sig av den här veckan. Det är ju... Men jag känner också att det är viktigt att visa upp alla delar som kan hända i maratonträning. Men nu gäller det bara att ha tålamod och vänta ut det. Så att det här var ju också ett svar på varför tisdagens pass gick som det gick. Och att det var nog det som var bakomliggande, att jag kände inte mig 100 och därför klev jag av på 10 kilometer. Jag har ju sagt det nu den här veckan att jag känner mig ändå inte stressad över det här. Och det är ju mycket för att jag har gjort maratonlopp. Om man ser tillbaks i tiden så är det faktiskt bara Rotterdam i fjol där jag har fått in alla pass och allting har gått spikrakt utan liksom krångel och sjukdom och sånt. Så att det är dumt att ge upp bara för att det blir en motgång nu, utan jag vet att det kan gå bra ändå. Och speciellt nu, därför jag inte känner mig stressad över att jag inte har fått in de här passen den här veckan. Det passet jag skulle ha kört i fredags var 30 gånger 1 kilometer med 200 meters joggvila, som jag körde inför Rotterdam i våras. Och sen har jag kört lite andra varianter med 25 gånger 1 kilometer. Och det är ett pass som blir en totalvolym upp mot 4 mil. Som är liksom bra för att härda benen också. Och inte bara för formtoppningen. Men det jag känner mig väldigt, väldigt trygg i, det är ju faktiskt att jag har tillräckligt härdade ben för att stå maratondistansen. Och det har jag ju fått bevis på. Sista 4 månaderna har jag bevisat för mig själv att jag står distansen så pass bra. Med Helsingborg maraton, Ultravasan 45 och nu senast Uppsala maraton. Och efter alla de passen så har jag känt mig ganska oberörd muskulärt efteråt. Så med det i bagaget så känner jag mig ändå väldigt trygg i att jag står distansen. Och att de här passen, hade det varit en vårmaraton så hade det varit mycket viktigare för mig som bor där man bor att få in de här på asfalt och liksom härda benen för att klara distansen. Men just nu så känner jag att distansen är nog inte det som är problemet inför Valencia. För det tror jag att jag har ganska bra koll på, och det ska inte vara det som blir något bekymmer. Eftersom jag har fått så bra bevis på det redan. Så bara jag kommer till start så vet jag att det är inte sagt att jag skulle springa ett dugg sämre av den här sjukdomen. Jag kommer i alla fall inte sänka någon mål på mig själv så länge jag blir frisk snart. Och den här sjukdomen, det som jag är mest orolig för, och det är det enda jag är orolig för. Jag hade hellre hoppats att jag hade blivit ordentligt sjuk i ett par dagar och sen blivit frisk. Istället för att det kan bli något långdraget. För vi säger, blir det en vecka med sjukdom tror jag är helt okej. Men vi säger att det skulle dra iväg och bli 2 veckor. Och mardrömmen 3 veckor. Men jag hoppas verkligen att jag blir frisk nu snart. Och den här veckans träning är väl inte så mycket att rapportera om egentligen. Men det är väl så som det är. Så den kommer väl här. Det har ju inte varit så väldigt hög volym och jag hann ju inte få in så mycket träning innan jag vart sjuk den här veckan. Just nu så är det väl bara att ha tålamod och inte gå på för tidigt så att det här blir mer segdraget än vad det behöver bli. Så hoppas jag att jag kommer tillbaks till banan nästa vecka. Jag hoppas att ni gillar det här avsnittet fastän det har varit väldigt dystert och inte så positivt, så vill jag ändå dela med mig av allt. Och det var tanken när jag startade att jag ska dela med mig av både med och motgång. Så att jag hoppas att ni gillar videon, prenumererar på kanalen och delar det här klippet. Så hoppas jag att man får stå frisk och kry på startlinjen 3 december i Valencia. Så syns vi.
förhoppningsvis friska och krya i nästa veckas vlogg. Fridens liljor.